Tack så mycket. Ja, det var mig. Ja, jag gjorde mig hejsvejs. Hej, hej. Det blev fint. Dansa, du som är full. I morgon är du gnu. Så jag vill säga vad den dumme jävla norska. Ica. Ja, Håkan har börjat med klövornad. Och Ica. Vad är det för skit? En chips. Ja, här är jag. Ha! Fan, vad roligt. Vad blir det? Galje. En jävla galje, vad fan. Fan. Här ser allt som en jävligt efterbliven Edvin Eriksson. Full frys. Ja, det är ju nästan fin. Hur fan? Det är en jävla skadad lokförare. Hur fan? Vad är detta? Ett nätalinje som redan är skitigt. Hur fan då? Det är professionellt. Satan. Jag bör fan vad jag luktar. XXL. Fan tror Kent Sven, jag blir lika fet som han eller? Nike. Jo. Fy fan. Satan. Nike, det är ju så jävla professionella kläder. Det är ju sportigt med svin i helvete. Den får vi testa. Fy fan vad jag kunnar svitt. Men skit i dig. Du får se. Åh. Jävlar. Fy fan. Fy fan vad jag ser ut. Det kan fan inte vara XL. XXL. Antingen är jag fruktansvärt fet. Eller så är det kinesisk storlek på den här jävla kläderna. Och det är ju... Det är ju för fan mindre än Nathalie. För fan. Nej, fy fan. Jaja, skit i dig. Jag är med för rimligt. Ej, kolla! Fy fan, Marjan! Fy fan, jag ser ju... Jag ser ju rik ut för jävlen. Som riktig snobbjävel som jobbar på banken eller något annat skit. Fy fan vad grant. Den här gillar jag. Den här är lite trång i huvudet men skit i det. Fy fan, det är rediga grejer. Satan. Kent Sven här har kanske lyckats. En gång skulle i sitt mögliga liv. Helvete vad den sitter grant på skallen. Jävlar. Vad har mig köpt för skit? Vad är det här? Vad fan är det här för skit? Ella Mattsson. Ella Mattsson. Vem fan är det? Elmhult. Nej. Har han snott den från någon kärring ute på Elmhult? Ja, den sitter ju som skit oss ju. Det här är ju för jävligt. Jag får fan ringa till en idiot. Jag har inte hopp på henne. Där har Kent Sven, där jag. Ja, Leffe, vem fan tror du? Ja, alltså, vad fan är det för skit du har köpt till mig? Den där röda mössan, den ser ut som helvetet skild. Va? Vad sa du? Min hemmabrännetäste mössa? Vad det? Nej, jag har min gröna baskor. Vadå? Har du tagit med den till hängpatta Gösta? Skulle testa den på hans gris? Och han åt... Kent Sven, för helvete, har en grisarjävel ätit upp min... Jaha, där har hon.
Ja. Så du köpte denna röda till mig? Alltså jag ser ut som en jävla... Jag ser ut som en sån... Fan heter du? Rastafariman för djävulen. Va? Tycker att jag kunde vara grann i den? Ja, du är sjuk i huvudet. Det där kan jag fan ta upp i skallen. Men vad ska jag ha nu? Ska jag vänta tills han har skitit ut min mössa? Ja. Nej, vi hörs sen din dumme jävel. Fan! Jag kan fan ta den här på skallen. Den ser jävligt ut. Fan. Vad är det för skit? Vad är det för jävla scoutbo? Jävlar! Hur fan är detta? Vad fan är i huvudet? Trasslat in sig här. Här. Fan. Jävlar. Fy fan! Här är grejer. Jag ser ut som en polsk hora. Satan! Vad jag blev nästan äckligt sexy. Jävlar! Hår i halsen. Nej, fy fan. Hur fan kan jag ha långt hår? Jag får fan behålla för mig själv. Får ringa till han. Ja du Kent Sven, alltså jag höll på att dö här. Vad är det för jävla svart död råtta du har köpt? Peruk, jo tack jag märkte det. Jag försökte testa den och höll på att dö för djävulen. Va? Du får använd den själv, du är flintig. Jag behöver ingen peruk. Ja. Nej, jag vill inte veta vad ni gör. Nej, jag vill inte veta vad du på Bertil gör. Hej, hej. Fy fan. Det vill jag inte veta. Okej. Hallå i lagården. Fan, jag har filmat. Ja, det var ju inte riktigt meningen att ni skulle säga det här skitet. Men tydligen sa jag oss. Vem fan? Du satt igång denna. Måste vara Kent Sven eller något. Jag vet inte fan. Ja. Skit i dig. Nej, fan. Sätta på mig den. Alltså... Det är lite grejer som Kent Sven har varit ute och handlat på ICA här nere med Hakan. Så att, lite trevliga grejer. Så komma med i lite inspelningar sen, tror jag. Fan. Den här är tajt som ett jävla ålaskinn, alltså. Men, ja. Vi hörs. Ha det bra så länge. Hej, svejs!